Ja, välkommen till del 3 av Tid, modern tid. Och den inleddes, som ni hörde, med titelsången till Pirates of the Caribbean. Och för att den här perioden är också piraternas stora period. Det finns pirater idag också utanför Somalias kust till exempel, och i Kinesiska havet tror jag, och olika delar av världen. Men inte så stort som det var på den här tiden. Och pirater finns alltså i det här nu kan jag inte säga det på svenska, the Caribbean då. Och i Medelhavet också. Samma år som Columbus färdas till över havet till Amerika, så utvisas alla det man kallar morer då, det är muslimer och även judar ifrån Spanien. Och många förflyttar sig då till Nordafrika, och en hel del blir pirater. Arga och vill hämnas, går de till attack mot fartygen. Säkert mycket spanska och portugisiska fartyg då i vattnen här i Medelhavet då. Och som pirater alltid gör, så kidnappar man folk också och begär lösensumma. Och man kunde hålla dem väldigt länge också. Så, men framförallt så tänker vi Karibien här på svenska. Med pirater. Men vi börjar först med triangelhandeln. Triangelhandeln är en handel som bedrivs i en triangel på det här sättet. Ganska självklart. Och Europa säljer, har med sig värdefulla varor. Krut, gevär, brännvin, tyger. För det, det kan man sälja i Afrika. Och man köper slavar för pengarna. Slavar som afrikaner själv, alltså slaveriet inom Afrika är stort. Säkert runt Kongo. Slaveriet inom Afrika är stort. Så, och slavar tar man upp. Men det blir ju ännu värre naturligtvis i triangelhandeln här. Man säljer dem i plantagerna här. I karibiska delarna. Och Amerika, Nordamerika då, men även Sydamerika givetvis, hela den här regionen köper man upp slavar, därför att indianerna har blivit så sjuka och decimerats enormt mycket. Jag pratar om att kanske 90% dör under några hundra år här, och det är riktigt illa, och man tvingar även indianer till slaveri, men de tål inte så mycket och de blir sjuka, och då behöver man nya kraftiga slavar som kan arbeta bättre, och då tänker man sig att de här afrikanska slavarna, de vill man ha då. Och det är ju förfärlig och fruktansvärd människohandel. Och fortfarande än idag så har ju svarta i särskilt USA då sämre levnadsförutsättningar och sämre hälsa då än amerikaner i genomsnitt. Då ska vi se om jag kan få igång. Varje gång jag klickar så får jag igång Caribbean theme song istället för PowerPointen, sorry. Handelsskeppen, ja, de säljer saker till Afrika, köper slavar, säljer Amerika och tar med produkterna från plantagerna då till Europa. Och det är bomull, socker och tobak i första hand. Sverige etablerar kolonier i Amerika faktiskt också. Och vi har väl två kolonier, en på en ö och en inne i Amerika här någonstans. På fastlandet då. Båda har ganska kortvarig tidsspann som svenskar då. Men det finns fortfarande lite svenska museum och minnen och sådär från de här platserna.
Kanske skulle kunna återkomma till vilka platser det var, för nu tappar jag bort namnet på dem. Och vi har också ett slavfort på en liten ö här någonstans utanför kusten i Afrika, där man bedriver handel med slavar. Och en av de som tjänar pengar på detta är Norrköpingsmannen Louis De Geer. Så vi går inte helt fria, men totalt sett av all slavhandel som bedrivs så är det ju väldigt, väldigt lite svenskt och ganska lite pengar förhållandevis då. Handeln genererar mycket pengar och det leder till intresse då. Plundring av indianernas guld ger ju också i början av epoken här, det ger också skepp fulla med saker som är intressanta för banditer då, som sjörövarna. Och andra nationer, så att det är många som härjar här. Det finns pirater, sjörövare då, som jobbar för sig själva så att säga då. Och så har vi kapare. Det är slags det är pirater med tillstånd att borda till exempel ett spanskt eller portugisiskt fartyg och ta guld och sånt där. Så att det finns Francis Drake till exempel som var engelsman. Han var kapare för England och hade tillstånd att bedriva det. Han blev väldigt rik. Och andra nationer, Spanien plundrar franska skepp och så vidare, och England plundrar andras skepp så där, om man hade möjlighet och så där. Några utav piraterna man känner igen är Edward Teach, som vi känner som Svartskägg. Det finns också kvinnliga pirater då. Anne Bonny, som ansluter sig till piratkaptenen John Rackham. Båda döms för hängning 1720, men Bonny ska vara gravid så att hon slipper hängning. Och vad som hände sen med henne är oklart, för det finns inget arkivmaterial som säger någonting om detta. Men John Rackham dör förmodligen. Om man vill titta lite på det här med pirater så har det ju blivit lite poppis igen på senare tid med inte minst Pirates of the Caribbean och Black Sail som en tv-serie. När jag var yngre så läste jag istället boken Skattkammarön, Louis Stevenson. Och det fanns nog andra filmer och sånt där, men det var inte så tillgängligt när jag var yngre som det är idag. Tema häxprocesser. På bilden ser vi häxprocesserna i Mora, tyskt kopparstick från 1670. I förgrunden djävlar och häxor. Ovan förhörskommissionen, en hop klagande kvinnor och barn som avger vittnesmål. En fångknekt driver fram. Fängslade häxor och trollkarlar, för det var även män då som kunde anklagas för häxeri. Och bålet här brinner de dömda. Häxor som flyger iväg. En djävulsfigur. Häxa med barn på kvasten. Ja, fantasifull och fantastisk bild på många sätt. Och kanske gräslig. Och på bålet här, ja, de flesta häxor, nästan inga brändes ju levande, utan man hade hängt dem, eller framförallt kanske huggt huvudet av dem först då. Det var det allra, allra vanligaste. Ja, både män och kvinnor kunde anklagas för häxeri, men flest kvinnor naturligtvis. Och 1675 dömdes och avrättades 71 personer i det största häxbålet i Sverige samtidigt då. På Häxberget utanför Kramfors, och det finns ett häxmuseum där i närheten, Prästmon. 20% av kvinnorna i trakten avrättades, samt två män och fyra pojkar. Totalt dödas och döms över 300 personer i Sverige under den här perioden.
och totalt i Europa 30 000. Och ett dokument som hjälpte då de maktmänniskor och kyrkan kanske är ju nu ska vi se, Häxhammaren heter ju boken, enklast så finns det latinskt namn då. Där står beskrivet lite vad det kunde handla om. Och naturligtvis fantasier. För vad var det här? Varför kom den här häxjakten igång då? Det är ju kanske svårt att förstå idag, men häxutpekande och häxjakt kanske i någon mening har vi ju hört talas om bedrivs även i Afrika idag till exempel, där folktron finns. Men då, förr i Sverige och Europa under tidig modern tid, 1600-tal, ja, vad kan det bero på? Ja, världsbilden är religiöst präglad, kombinerad med folktro. Man tror på det här med häxor, att det kan finnas. Kanske inte alla dock, kanske om man var välutbildad, att en viss skepsis infinner sig då. Och folk drabbas av olika sjukdomar, sjuka djur, man vill få en dålig skörd, man söker en förklaring. Och folk utnyttjar den här situationen. Att sätta dit människor man inte gillar av ett eller annat skäl. Ja, mobbing har ju förekommit i alla tider och även då. Och då fanns det ju möjlighet att peka ut någon som häxa. Eller trollkarl. Och myndighetspersoner hittar ju alltid ett sätt att ta vara på människors oro och bli som ett slags företrädare för folket och skaffa sig makt genom det då. Det som man brukar kalla som populism. Men häxprocesserna tar faktiskt slut. Det är så att vittnen avslöjas som lögnare. Mer och mer skepsis uppstår. Man tittar, för det är ju ändå domstolsförhandlingar. Och man försöker kolla av här, är det verkligen rimligt och rätt? Först gör man inte det, men vartefter så börjar man ju bli fundersam då. Och det är många barn som är inblandade här och kan se osynliga då, häxtecken på människors kroppar då. Och barn som fantiserar mycket då. Men kan det verifieras? Är det här på riktigt? Man börjar tvivla. Och motståndet växer. Präster, en Noreus, motsätter sig detta. Och läkare, särskilt då Urban Järne, arbetar emot den här rättsosäkerheten som finns. Och överhuvudtaget, vad finns bevisen för häxeri egentligen? Vi befinner oss i en epok där som man börjar känna sig upplyst och utbildad och det här tillhör kanske en gammal tid. Lite som att den nya världsbilden slår mot den här gamla som har lite slår tillbaka på ett sätt då. Två världsbilder som fightas mot varandra. Var står man nu? Men 1677 bestämmer man sig faktiskt i Sverige. Trolldomskommissionen som finns upprättas för att få ordning och reda på allt det här bestämmer sig för att nu och för alltid så är Sverige rensat från häxor och man beordrar hela landets präster att hålla tacksägelseböner i kyrkan för att alla ska få veta att det är slut nu. Finns inga mer häxor, allt är slut. Somliga protesterar mot detta och tänker att det ändå kanske finns några häxor kvar, men motståndet är nu så starkt och världsbilden har liksom vänt från den gamla medeltiden till den moderna och det går inte att hålla emot utan Trolldomskommissionens ord gäller. Allt är slut från 1677. Tema stormaktstiden. Och Sverige moderniseras och på bilden ser vi någonting som jag inte
lyckas få röra på sig tydligen. Och det som ni ser, ni kanske kan ana er till att det är posten, va? Posttrumpeten. Men jag tänkte först prata om lantmäteriet. Byråkratin växer till. Och lantmäteriet är en viktig del när man börjar mäta in, göra kartor över Sverige och mäta in vem som är vad. Vilken bonde äger vad. Förut har man haft gränsstenar och sånt där och får man inte flytta på. Men man mäter in allting och gör kartor. Som kan se ut så här. Och det är noggrant. Man får kartor över så gott som hela Sverige från Tornedalen i norr till Öland i söder. Och en unik insats jämfört med andra länder. Kyrkoböckerna blir grunden, som sagt, då för den svenska folkbokföringen. Alla registreras och nu har man också ordning på vem som äger vad då. Och så här kan det se ut en sida i folkbokföringen. Med födda och döda, med döpta, med gifta, med inflyttade och bortflyttade eller vad det heter när man flyttar ifrån ett område. Allt det här registreras i de här kyrkböckerna då. Allt eftersom så ökar detaljnivån då. Posten etableras som sagt då. Gymnasieskolor öppnas som är en vidareutbildning från de här skolorna som finns runt de stora kyrkorna då. Och här ser vi vad då? Ja, det är faktiskt Katedralskolan i Linköping grundad 1627, Sveriges fjärde äldsta gymnasium. Och sen så har Rubeckia skolan i Västerås tror jag den äldsta. 1620-ish, 5 kanske, 3 kanske, något sånt där. Och på bilden här ser vi vad då? Jo, det är Lunds universitet som grundas 1666. Sedan tidigare har vi Uppsala universitet. Men fler universitet startas i stormaktstiden Sverige. Och Estland, Åbo är ju svenskt och där grundar man universitet. Och så blir ju också Skåne svenskt och där blir då Lund universitet också. Domstolar moderniseras, län med länsövningar inrättas genom Axel Oxenstierna 1623, så här ser han ut. Och Lidier kommer till Norrköping på 1600-talet och moderniserar järnhanteringen i Finspång och i Uppland så småningom. Och startar många fabriker, kanongjuteri, man gör gevär, vapen. Och han kallas den svenska industrins fader. En viktig insats för en nation som Sverige som kommer bli en industrination då. Och vi försöker med ett tema till. Karolinerna som ser ut så här ungefär och på bild är faktiskt inte svenska karoliner, tyska soldater. Men i alla fall, så här ser svenska karoliner ut i blått och gult. Och man är karolin om man då är en soldat under Karl, kanske den 10:e, men framförallt den 11:e och 12:e då. I den här epoken, stormaktstiden. Vad kännetecknar det här? Ja, det kännetecknar ju att man har mängder med folk som ställer upp sig på led på det här sättet. Och så har man hästar som finns runt omkring här. Och vapnen framförallt är bajonetten. Det är ju den här vassa grejen på geväret då, som kallas musköt. Frontladdad, så man laddar i mynningen här. Och så trycker man ner krut och kula. Med en pinne liksom. Och så kan antändas här i änden. Ja, i avtryckaränden på vapnet liksom. Men det tar ju lång tid att ladda om och skjuta. Så att man har liksom. Man får försöka få ordning på det här då. Så att hälften skjuter först. Laddar om. Andra halvan skjuter väl. Ja, så man skjuter i omgångar liksom mot fienden. Men det gäller att komma nära också. Och så man går fram emot varandra i linjer och. Det här var ganska avskräckande och förförfärligt. Liksom det mod som krävdes att gå mot fienden som står där på andra sidan på liknande sätt. Då. Eller om de var kanske lite sämre soldater så kanske de inte var uppställda på samma systematiska sätt. Och så gick man mot varandra och så sköt man.
Och det gällde att vänta in det sista liksom, för att få träff, för det var ganska för dålig. Även om vapnet var långt, mynningen var lång liksom, så var det lite dålig träffsäkerhet. Under de tidigare kungarna, Gustav II Adolf och Karl X, så var det svårt att få in soldater till armén. Man hade ett lite annat system då. Så upp till hälften av alla soldater var faktiskt hyrda då, legosoldater som man kallar det då, som även Gustav Vasa använde. Proffssoldater som hade det som yrke. Men man vill ha svenska soldater för man anser att de är bättre, hederligare och lojalare då. Så Karl XI skapar Indelningsverket för att få en armé med bättre villkor, eller soldater som har bättre villkor. Och då får vi de här soldattorpen som finns över Sverige och som kan finnas som sommarstugor på många sätt då, i familjer här då. Och förr kan de ha en sån här skylt då, som lite mer tydligt angav vilket regemente man tillhör och sådär. Besiktning av soldattorp av kompanichefen, den indelte soldaten och rotebonden då, för det var bönderna som såg till att upprätta de här soldattorpen och såg till att det fanns personer utsedda att vara soldater då. Det var ett mycket noggrant system, vars detaljer naturligtvis inte går in på. Stormaktstiden går mot sitt obönhörliga slut, för trots de här reformerna att få fram soldater så täcker inte det förlusterna i kriget. Det är så många soldater som dör och de nya som kommer ut och ersätter. Liksom det går inte att få ihop det här. Så Sveriges stormaktstid går mot sitt slut. Man kan inte försvara den stora landytan man har erövrat. Karl XII skjuts i Norge 1718 vid Fredrikstens fästning. Enligt myten med silverknapp, men det är inte det vad det verkar, utan man har kollat upp det här noggrant. Klicka gärna på länken så kommer ni till en fördjupning i området hur det går till egentligen. Och här är bilden som kallas Karl XII:s likfärd. När svenska armén retirerar från Norge. Det krigströtta Sverige låter riksdagen ta över makten, inte till en kung som oavbrutet krigar. Man är trött på krigarkungarna. Ja, jag har en liten sista här. Tema kändisar 1500-1776 och först ut. Lite om katolska kyrkan här då. Efter Gustav Vasa så blir ju Sverige lutheranskt. Man bryter med katolska kyrkan men det finns starka krafter att backa tillbaka till katolska kyrkan. På bilden ser vi Sigismund, sonson till Gustav Vasa, som också blir polsk kung. Så att ett tag så blir ju Sverige jättestort och det stora Sverige plus Polen. Och Sigismund, vars mamma då är polska, det gör honom till en tronpretendent för Polen och han blir då utses till polsk kung och tar sig dit 1587. Men då, så i Sverige, så ser man det här som att han är Sigismund är uppfostrad i katolsk anda för att man alltid sett den här möjligheten att han kan bli kung för Polen. Men vad händer med Sverige då? Ska Sverige och Polen bli någon slags gemensamt land här? Ja, kanske. Men det blir inte så. Utan hertig Karl, som kommer bli Karl IX, han tar över makten i Sverige. Och Sigismund hade ju förutsett detta, men lyckas inte mota riktigt politiskt, återvänder med en polsk armé och de krigar mot varandra då i slaget vid Stångebro ju. Här inte långt från oss i Linköping. Men hur är det med katolska kyrkan? Ja,
drottning Kristina, kanske ni har hört talas om, att hon är en svensk kunglighet som abdikerar och flyttar till Rom och konverterar till katolsk tro. Hon är dotter till Gustav II Adolf, krigarkungen, lejonet från Norden, stormaktstidens liksom största kung. Så ja, Sverige fortsätter att vara protestantiskt, men utan drottning Kristina. Och andra kändisar. Anders Celsius, professor från Uppsala på 1700-talet. Ja, Celsius, ni kanske tänker på att all temperatur mäts ju i Celsius grader. En annan kändis, Shakespeare, tänker jag, får vi inte glömma bort, som lever på 1500-talet och in till 1616 och har skrivit Romeo och Julia, Hamlet och Macbeth och En midsommarnattsdröm, de tänker jag på. Och så ser vi på bilden Bach, kyrkomusiker och geniförklarad av många som kan det här med musik lite mer än jag. Han säger om sig själv: jag har varit tvungen att vara flitig, och den som är lika flitig kan komma precis lika långt. Så det här med geni kanske är mer arbete än någonting som man föds med. Okej, jag tror det var allt. Lite repetition, vad handlar det här tidmodern tid om? Columbus upptäcker Amerika 1492, det inleder den här epoken, tidmodern tid, och den tar slut amerikanska självständighetsdeklarationen 1776. Och var i stort sett hela världen då, men Europa är ju fokus för oss. Den moderna tiden med vår livstid, vetenskap och värderingar tar sin början. Vi har renässans och reformation. Och upplysning, de här tre europeiska temana i epoken. Och den innehåller framförallt upptäcktsresor. Kungamakten blir starkare under perioden. En centraliserad statsmakt med starkare militära resurser och muskler än tidigare då. När man var beroende av i det här feodalsystemet, när man var beroende av adeln. Det lämnar man nu. Och så får man ett annat system. Men statligt finansierad armé, föreställer jag mig. Och Spanien först, går ut först som en stormakt i världen. Frankrike sen på 1600-talet och Storbritannien på 1700-talet. Sverige frigör sig från Kalmarunionen genom Gustav Vasa då, som inleder den svenska epoken Vasatiden på 1500-talet. Och stormaktstiden har vi sen med Gustav II Adolf som liksom på bilden här då, som ja, höjdpunkten får man väl säga då. Och alla slott som byggs finns i Sverige idag i stort sett, alla gamla slott har väl, inte alla, men många har ju sin start här då. Och frihetstiden, den sista delen av den svenska epoksindelningen då under tidig modern tid. Som avslutning på epoken tidig modern tid så vill jag bara spela en favorit, Antonio Vivaldis Våren från 1725. Den ingår i en hel serie med årstider, i alla årstider då. Det är våren, sommaren, hösten och vintern. Och
han har försökt hitta specifika ljud då för varje årstid och fåglar och annat och jaktlag och annat. Okej, slut för idag.